Och helst hade vi haft en låda i plast i och med att det ska upp en massa ström där. Men det sket sig. Det som jag hittade i plast var ingenting som jag tyckte dög. Plus att det är svårt att lacka plast. Så jag fick helt enkelt kika på aluminiumlådor. Och då hittade jag det här. Det blåvita Speedshop-varuhuset Feltema, de har ju aluminiumlåda. Ja, det har även Jula. Den var jättebra i breddmått. Och jag kan ju inte ha ett höghus. Den här är typ 50 cm hög eller sånt, så det gick ju bort. Så först så popnitade jag bort locket. Och det var ju bara att köra anti-popnit borrmaskin. Och sen mätte jag fram att jag vill ha 16 minus locket, så 155 mm eller 15,5 cm vill jag ha från botten och upp. För då med locket på så blir det 16 cm. Och då blir det ganska flash med strålkastarna faktiskt. Och det ser ut att bli hyfsat snyggt. Nu är jag själv här så det är lite svårt att lägga på, jag tror inte jag grejer det. Men jag sarkar bort den här. Så den lägger vi bra att ha hörna någonstans. Den ska alltså inte användas till det här. Och kvar har vi den här lådan. Och då tänker jag att i den här lådan så har vi faktiskt väldigt gott om utrymme att dels komma in med alla matningar underifrån. Det är 6 kablar som ska upp, varav 2 stycken i 35 kvadrat. Och sen blir det ju lite andra grejer här i. Reläsatser och massa DT-kontakter. Men nu har jag allt utrymme jag kan behöva. Så då är det bara att köta upp den här på taket, göra fästen från lådan till takräcket, eller vad heter det? Lastkorgen heter det, va? Och sen är det bara borra hålen för kablarna, lista ut vart de ska gå. Och de måste ju komma ut genom innertaket på bilen på något sätt också. Det kan bli en utmaning, jag har inte kollat faktiskt, för utmaningen här är att batteriet är på passagerarsidan fram. Och jag tror vi ska följa A-stolpen upp med de här 35 kvadraterna. Och så måste vi gå igenom taket någonstans där vi förhoppningsvis kan träffa rakt in i lådan utan att behöva jobba för mycket helt enkelt. Och när vi väl har kommit ut genom yttertaket så vore det jäkligt olyckligt om vi träffar ett sånt här rör. Så vi måste ha koll på var vi befinner oss där också. Du kommer ihåg nu, det är 2 feta kablar och 4 tunnare kablar som ska in. Och det ska då linjera in i boxen. Och in i boxen sen, då är det lättare. Och in i boxen sen då så är det ju alla de här DT-gubbarna som ska kopplas och byggas in. Så det där, invänta lite DT-kontakter och förbereda kablaget måste jag också. Det tror jag vi gör på en gång. Fyrpoligt kablage, eller förlåt, kablage för 4 ska bli kablage för 5 även här, precis som i fram. Ta lite tid igen med. Här har vi då huvudgjutesatsen. Den har ett 80 amperes relä, 60 amperes säkring, rejäl kvadrat på matningen, rejäl kvadrat på jordarna. De här kommer jag säkert klippa ihop så det blir en och samma jord på dem med. Och sen har den då 4 utgångar från början. Och det jag har här, det är 3 just nu. Det är för att den fjärde, den har tarmat på så det blir dubbelt så mycket helt enkelt på den. Så den kommer där och den kommer där. Exakta längderna på det här, det har jag inte, men det här räcker till i alla fall, så det ska nog klippas ner. Och det kan jag först göra när det sitter i sin aluminiumlåda helt enkelt. Och när jag har alla komponenter placerade. Och det här är alla styrkablar. Gäng det med. Och där uppe blir det ingen blinkers, utan någon ordning får det vara. Du behöver inte ha blinkers på taket, va? Men nu är det nog dags att gå hem för idag. Så fortsättning följer imorgon. Med tusan, när locket var borta så gick det faktiskt att få upp den här aluminiumlådan själv. Nu har jag bara lagt den i sidled så den stämmer. Och som ni ser så linar den ju förhållandevis bra med lyktorna, så jag mätte inte helt galet. Och lilla locket där, den bygger väl en 4-5 mm till. Så där har vi något att jobba på. Det som måste bestämmas det är väl var aluminiumsjoket i längsled ska befinna sig. Jag ska ha stabbstag från lyktorna. De kan man om man vill fästa i aluminiumlådan eller i något annat. Ja, det är väl egentligen det jag får ta hänsyn till.
Och sen gick det så att det inte krockar med en massa andra grejer. För takkorgen är ju skruvad ner i de här profilrören som är långt ifrån klara men som står här. Nu ska det svetsas klart och göras i ordning. Det är bara under process som det heter. Men där uppe kommer det bo massa elektronik och sen gör vi något, ja, ett hyllplan eller något techkåp eller någonting. Och sen kan vi ha det som stuvutrymme för allt annat som är kul att ha med sig. Ja, så får det bli. Gå hem, ja. Det gick ju sådär. Nej, jag fick fram att jag ska borra hålen i loddan för gångjärn. Så först satte jag varje centrumhål på alla gångjärnen med locket på givetvis och så borrade de. Och sen konstaterade jag att popniten hade varit 4,5 så fick borra upp alla gångjärnen till 5 eftersom jag ville ha M5 nitmutter. Sen skruvade jag dit locket och konstaterade att det funkar alldeles utmärkt. Sen lade jag dit allting igen och så fick jag först då borra 5 mm rätt igenom alla de andra. Och så tog jag bort locket och glömde till nitmutter och då ser jag att den fungerar inte. Tänk att fan kunna få det där snett. Men då är det så fiffigt, så det är faktiskt förskjutet bultmönster på varje gång igen. Men det var ju bra. Det blir lite stabilare. Och det skadar ju ingen som sagt. Men ja, nu sitter alla nitmuttrar på plats. Och locket är bara att skruva dit. Smutt. Jag kunde inte låta bli. Men nu ska jag gå hem. Jag lovar. Jag lovar mig själv i alla fall. Sådär. Då har jag även fått dit det här låset, eller ska kalla det. Och så har jag lagt upp den på takboxen. För det är faktiskt lättare att jobba här uppe just nu. Kanske inte lättare rent arbetsställningsmässigt. Men jag har tagit upp alla hål i botten. Eller inte alla hål. Jag har tagit upp hålen för alla belysningar i botten. Då har jag valt att gå med kabeln längs med rören hela vägen. Och sen tagit en bra håldelning. Och här kommer då längst ut, här kommer rampen upp, sen kommer det upp 5 stycken 7-tums lyktor. Och längst ner i hörnet, den röd-svarta kabeln, det är de 3 arbetsbelysningarna på vänstersidan. Och där är de 3 arbetsbelysningarna på högersidan. Och sen har jag förberett med elsatsen till det här. Långt ifrån klart, men vi kan ta en titt på det. Då har vi den ena utgången som delar upp sig till 2. Sen har jag satt trimslang bara för att hålla isär dem. Så det här räcker då till totalt 5 stycken 7-tummare. Och sen har vi då 4 styrningar för, eller ja, det blir 5 fast det är 4 kablar. I och med att den grenar sig. Vitt P-ljus eller gult P-ljus eller vad man nu vill ha det till. Och sen spänningsmatningen och sen är det 2 jordar. Jag kommer inte mycket längre nu utan att ha mina genomföringar i taket, för vart de hamnar avgör ju längderna på de här och de där. Så det är väl att försöka lista ut vad man ska gå igenom taket som kanske är nästa logiska steg. Idag är det söndag och jag tror inte jag får genomföringarna förrän på tisdag. Det är illa. Får vi hitta på något annat däremellan såklart, men det löser sig nog. Sådär, då har det äntligen kommit lite kabelsatser och DT-kontakter. Och det jag har gjort här är egentligen att jag leder in batteriström där och en schysst chassijord här in i takkorgen så vi har det laddat och klart. Sen fördelar jag ut alla jordar där och alla plussar där. Så sitter då 3 relän. Det är svårt att filma, men de är det närmaste relät här, det är för arbetsbelysningarna, 6 stycken. Den mittre är för rampen och den bakre relässatsen är för de 5 7-tummarna. Det sitter lite huvudsäkringar här uppe och sen förgrenar det här ut. Det här ska strepsas upp så det blir snyggt och propert sen. Men just nu är det bara installationsfas, jag bara kollar längder. Jag skruvade till och med fast de här kontaktstyckena för de ligger och fladdrar hejdlöst annars. Så då är det egentligen som så att det kommer upp 3 styrströmmar. Jag ska ha vitt P-ljus, jag ska ha tillslag för helljus och jag ska ha arbetsbelysning på och av. Jag skiter eller struntar i att ha gul belysning uppe i de här ledderna. Så 3 styrningar och sen matningarna och så relässatserna. Varenda sladd och varenda kontakt får man anpassa i längd och sätta krympslang och så vidare och så vidare. Så det tar sin lilla tid. Men nu sitter det klart. Sen måste då strömmen komma genom taket. Här har vi sådana här plusprinta genomföringar.
Så det är en svart för jord och en röd för plus såklart. Och sen satte jag faktiskt 4 stycken tunnare för signaler. Så jag har en ledig. Och det var egentligen för att jag tänkte fel. Jag tänkte att de gula skulle anslutas. Men det blir det inte. Men den här kan ju faktiskt tänkas användas till något annat framöver. Så jag låter den sitta där. För det är inte bara att lägga igen hålet i taket. Det sitter den där. Och hur kom vi då upp med ström hit upp? Det var inte bara. Här har vi då den feta batteriplussen och chassijorden. Och batteriplussen den måste gå hela vägen till batteriet. Medan chassijorden, jag har gjort en egen jordpunkt upp i taket här. Det är dumt att ha onödigt lång kabel och det är ont om plats. Jag har gjort en klamringspunkt där. Sen kommer väl det här klamras lite till. Men jag måste ha lite klamringspunkter för att få rätt längd på kablar och så vidare. Och när det är så här korta, hårda kablar, då får man faktiskt till och med klocka kontaktstyckena på kabeln så det stämmer. Sen har jag, det ska läggas ett skavskydd här, men jag har använt en del av en plåtprofil som faktiskt var ett fäste för airbaggen. För vi kommer inte ha någon airbag på A-stolpen. Och den plåtprofilen var ganska bra. Jag ska notcha ur lite där och lägga på sådana här robotslang där, så blir det bra. Så jag sitter nog klamrad på ganska få ställen än så länge. Och så går den igenom torpeden. Nej, den går inte igenom torpeden. Längst in där så går den igenom en skottgenomföring ut i innerskärmen. Sen den här elsatsen, eller eldosan som sitter här original. Den har jag fått bygga ett eget fäste till. Bara med bockad aluminiumplåt som är skruvad. Så fästet i sig är skruvat mot karossen och elsatsen i sig är skruvad i konsolen. Sen blev det även en ny jordpunkt här. Jag lyckades få bort över en halv meter av jordkabel. Alltså originalkablar som satt på olika punkter och så vidare och var långa och stela och fula. Så jag klippte ner dem i längd och anpassade dem så det passar bättre för mitt ändamål. Då ska vi se hur plusdragningen ser ut på utsidan då.